はい。はい。あれ、この前、私はシェイクス。I'm old. 10. 3. No, I don't know. Oh yeah, kjellet mine. Det er han som... Du har skatten. Nei. Jo. Vent da. Yes, jeg har skatten. Nei. Jeg satte meg ned og kollet. Så da tar vi videre. Nå får vi simma. Ja, det är jag som talar. Mm. Jag måste ha lite magic man alltså. Ni kommer nog rätt seg barn. Tycker jag. Vi kommer nog inte ta... Vi kommer nog glömma vissa extra liv igår. Så vi kommer nog bara köra igenom spelet som vi brukar göra. För annars finns det någonting där ute också. Det här som jag märkte på min live, som att min C-knapp inte funkar så överdrivbart. När han simmar. Hur länge har vi kört för ett avsnitt? Men jag kör ju på bara som så klipper jag så. Eller jag klipper klipper, men fraps gör. Kameran? Min C-knapp är så otroligt trög kanske. Jag måste verkligen kolla upp detta med kontrollen. Eller så får jag försöka lite köpa en ny kontroll. Eller nio nio men... Se om någon får kanske ta reda sig eller... Ja, det är mycket bättre. Men den här kanske är typ jättesliten. Är inte här vi ska? Eller? Nej, det är inte. Eller jag säger nu när han ändå får... Ja, ta den här saken. Godis. Godis. Kolla, så är... Stekman kan verkligen vinna att det funkar. I så. Efter den här Let's Play så kan man skriva upp och kolla kontrollen. Evigt knapptryckande. Bara klick, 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 klick. Man får trycka lite extra. Det kan ju vara så att det är, vad heter det, lite smutsigt inne i kontrollen. Att det kan vara därför som... Ja, nej men vänta. Ja, så. För de andra knapparna funkar ju, så det måste ju vara någonting speciellt med det. No. Okej. Den här banan, den kan man inte spela i singleplay så inte. I alla fall inte i Musses, som jag spelade ganska nyss. Inte Kalles heller, för sådär... eller... Ja, där borta. Mm. Då fick ju du hjälpa mig. Ja, det var så. Nej. Nej. En räka. Självklart ska jag kalla var så tjockt sen. Bång. Dags att... Dags att banta. Träna sig. Aj. Oj. Puh. Du ska skydda mig. Hjälp. Hade man blivit skadad när man hade skjutit på sig och sin andra kamrat, om man hade skadat, okay. Då hade det varit dåligt. Då hade jag död. Det känns som att vi kommer nog få samla lite extra liv ändå. Ja, du ser, vi har bara 5 extra liv. Så det kanske skulle varit klart. Om inte annars så vet jag att det finns... Åh! Ja, vad gör du? Jag släppte kontrollen. Då tryckte jag på fel knapp. Jaja, det är klart. Run.
Måste verkligen springa snabbare än Kalli. Jag ser någon sån här ute. Jag tror han har... Ja, man kan. Oh, nej. Men... Det går inte så bra för oss. Typ odödlig eller sånt. Vänta, jag ska bara kolla här bara. Jag ska ta bara... Ja, den kan jag ta. Extra liv, och sen... Oh. Men nu fick vi ett extra liv i alla fall, det är bra. Akta öppen! Oh. Akta öppen den här också. Där, och sen kan jag springa, och sen... Men! Jag är lite osäker på... Här kan jag springa över istället. Run! Wow. Akta dig! Någon har visst spelat, jag tycker det. Ingen fritid. Ja, precis. Jag har bara nog spelat ut detta. Kanske Musses väg så har jag nog kanske spelat 5-6 gånger eller någonting. Kalles kanske hälften. Bara för att jag tyckte alltid det var så svårt på ett visst ställe. Men liksom, den här, man ska åka på ett löv. Du vet vad jag menar. Mm, ja. Vattenställen man ska hoppa över. Ja, just det. Okej, nu kommer vi till en boss här. Hajen. Ja, hajen i Steven Spielbergs. Hajen. Du vet, hajen. Jag vet. Den hajen. Nej, vad gör du? Jag visste inte att han skulle vända sig. Nej, han är väldigt snabb vändning. Varför hoppar vi alltid såhär? Jag vet inte, jag gjorde så för livestreamen också. Det är någonting som jag bara, när jag var liten så trodde jag faktiskt att man kunde skada så och sådär. Det är som en sån skit. Kalle är emo. Ändå jag ser så ändå, även om vi vet att man inte kan skada, men det var någonting, det var någonting man liksom var rädd för liksom när man var liten. Och jag... Ja, sådär. Nej, Michael. Nej, men... Nej, men... Sluta. Jag slänger det med 3-0 skatter eller någonting. Nu kommer vi upp ur fiskskålen. Mm. Tänkte, var det verkligen jag fiskade hit? Gott, gott. Ja... Hoppa över boken. Sen brukar jag alltid glömma också vilken... ja, det är inte den nu men... Jag offrar dig. Vi ska ner i godisburken. Mysigt. Mm. Sockerbitarna, akta dig på sockerbitarna. Hemligheterna ligger hos sockerbitarna. Nu har jag sådär Super Mario Bros 3. Nästa. Det är sådana här block som flyttar sig såhär likadant. Ja, sådana sandblock. Aj! They like you. They like you a lot. Jaha, det var... Jag vet, det är inte långt, men... Ja, oops. Det skulle bli hitåt. Så. I den här lådan. Vänta. Nej. Okej, okay. Godisbiten. Nu kommer vi till... Någonting. Julstället. Precis. Detta är inte heller en bana tror jag som man kan spela i single play.
Slide. Slide out of it. Kan du få igen dem då? Mina. Nej. Aaaaah. Skulle verkligen behöva hitta mer extra inne. Ja, okej. Okej. Help. Please. Ah, din dumma. Din... Hoppa bara ner. Ja, eller så. Men... Mm, jag tror vi ska upp oss här. Jag tar visa vår själv. Hade du gjort det? Ja, jag tänkte att det var tärning. Så. Jag kommer med världens farliga hand. Nej, jag ska upp där! Run. Ha. Aj. Ja. Aj. Du. Ja. Jag kommer ihåg det spelet, det finns ett annat segret jag kommer på, tänk på. Toe, Jam and Earl, kommer du? Nej, okej. Det var också ett spel som jag spelat. Kör man inte in i någon godisbrud också? Jo, det kommer så. Om den är samma som jag får. Nej, jag menar. Jo. Jo, det kommer. Oh, nice. Jag kommer upp hit. Aj. Ja, ah, och de tog det själva, eller? Ja. Vänta på mig! Nej, vänta. Nu! Och slide. Sen ni kakburken. Så ska jag. Ja. Kort. Allt på ett kort. Mina kort. Jag kan flypa honom. Flypa. Flypa honom till. Man kan gå dit, men det är ingenting där, tror jag. Nej. Jo, kort! Ett kort var det. Jag tror att har man en viss summa av kort så kan man typ få liv och sånt där. Jag för mig. Okej, vi ska upp här då. Upp på kexet. Ja, upp på kexet. Eller något sånt. Åh! Nej! Vänta, ta dem där. Upp där. Och så... Hej då. Ja, precis. Ska man... Svika. Jag kör fram. Och nu då? Jag glömmer alltid vägen på den här banan. Känns inte. Känns ändå som att vi ska åt vänster här på svarna. Jo, det är vänster. Ja, det är vänster. Det är det här med också. Akta dig för den där. Den är jobbig att fastna på. Nu mördar den här också. Ja, men nu fastnar du. Ja, men. Bara för att jag vill ha godis. Godisätande. Nej! Ha.
Anti. Men jag måste trycka på fel knapp, självklart. Jag bara, varför gör du inget? Mhm. Och så hit. Vänta, vi kan gå hit och kolla bara. Hans påse. Min påse. Bara sånt där. Typ såhär ord eller... Oh, den har jag faktiskt aldrig sett. Aldrig? Nej. Mm. Ducka. Mm. Men! Du behöver inte ducka längre. Nej, okej, jag har ungefär. Ja. Matte skriver, tycker jag, om man kan se. Okej. Okej, jag kommer bossa nu. Aj! Det gjorde faktiskt ont. Aj! Träffa henne istället.